Hejsan, jag heter Anna Troberg och är partiledare för Piratpartiet. Jag har ett budskap till dig som jag hoppas att du vill ta del av. Häng på! Piratpartiet vill legalisera all icke-kommersiell fildelning. Om man vill försöka stoppa fildelning så måste någon någonstans veta precis vad du skickar och tar emot med din dator. När upphovsrättsindustrin ropar efter lagar mot fildelning så rullar de också ut mattan för övervakningssamhället. Piratpartiet arbetar med alla de där sakerna som man aldrig någonsin får gratis. Integritet, yttrandefrihet, demokrati, rättssäkerhet och informationsfrihet. Det går inte att kombinera de här sakerna med ett förbud mot kulturdelning. Och det är bra. För delad kultur är älskad kultur och det gynnar både kulturskapare och kulturintresserade. Piratpartiet vill att du ska kunna ha ett fritt internet. Du ska kunna leva och vara som du är och som du vill. Du ska kunna ha de intressen du önskar så länge du inte skadar någon annan. Frihet innebär att alla ska ha rätt att leva sina liv som de vill. Det handlar om att man ska ha rätt att slippa övervakning, men också om att man ska ha rätt till sin identitet, sin sexualitet, sina åsikter och sina intressen. Piratpartiet värnar om alla människors lika värde och rättigheter, oavsett hudfärg, kön, skonummer eller sexuell läggning. Därför är det lika självklart för oss att ge asyl till dem som förföljs på grund av sin sexuella läggning och könsidentitet, som det är att ge asyl för människor som förföljs för sin politiska övertygelse eller etnicitet. Det är viktigt att få vara med och bestämma över sitt liv. Vi vill att företag bara ska få lagra och använda dina personuppgifter när du gett ditt uttryckliga samtycke till det. I EU-parlamentet arbetar vi intensivt för att du ska få makten över dina personuppgifter. Vårt privatliv naggas hela tiden i kanten, men vi kan göra någonting åt det. Tillsammans med aktivister över hela världen stoppade Piratpartiets EU-parlamentariker ACTA. Genom att sprida kunskap om det integritetskränkande handelsavtalet ökade engagemanget runt och i parlamentet och det kunde till slut stoppas. Det är jätteviktigt att kunna hitta och tillgodogöra sig kunskap. Därför behöver skolan lärare som kan hjälpa elever att söka efter information, dra slutsatser och tänka själva. För det krävs fler lärare, bemannade skolbibliotek och bra internetuppkoppling i alla skolor. För att samhället ska fungera krävs det att människor har förtroende för staten. Men det kan vi bara ha om vi känner att staten har förtroende för oss.